VM-final 2019. USA i blått och Holland i rött. Laguppställningen inför matchen var Neyer i mål, högerback och Hera, och så hade vi mittbackar med Dahlkemper och Sauerbrunn och vänsterback Dunn. Defensiv mittfältare i 6:a positionen Ertz. Vi hade Mewis i 8-rollen, Lavelle som 10. Till höger Heath, centralt Morgan och till vänster Rapinoe. Ett 4-3-3 som mötte ett Holland som har spelat 4-3-3 i hela turneringen. Försvara i ett 4-1-4-1. Nu visade sig att Holland skulle göra en liten förändring mot oss. De valde att spela med 2 defensiva mittfältare och en spets. Vi hade aningar om att de skulle göra det för de har mycket markeringsinslag i sitt mittfält. Och eftersom vi inte skulle ändra formen på vårat så hade vi aningar om att de kanske skulle ändra. Men samtidigt så hade deras defensiva mittfältare varit så oerhört bra i den här rollen. Och de var så anfallsinriktade i turneringen innan de mötte oss att vi var inte säkra på det. Men det här visade sig vara en viktig del i vår matchplan. Innan jag kommer till den detaljen så tänkte jag bara prata mer om generellt hur man pratar inför match som tränare. Om man tror sig ha förmågan att styra matchbilden så är den första frågan man ställer sig givetvis: vilken typ av matchbild vill vi att det ska vara? Vilken fas av spelet vill vi bo i den bästa tiden? Vill vi sitta lågt i ett kompakt försvarsspel och kontra så mycket som möjligt? Vill vi tvinga motståndarna ner i banan att de ska sitta lågt och vi ska vinna tillbaka bollen högt upp i banan och hantera deras omställningar och sen anfalla våg efter våg? Vilken typ av match vill vi ha? Och vi tittade mycket på Holland inför möten med dem. De hade varit en av de bästa lagen i turneringen i sitt organiserade anfallsspel. Det vill säga oavsett hur välorganiserad motståndaren hade varit, högt eller lågt och oavsett formation, så var de duktiga att bryta ner motståndarnas organiserade försvarsspel. Däremot så upplevde jag att de själva inte var så duktiga utan boll, för de hade spenderat stor tid i turneringen med boll. Så vår nyckel i matchen var att vi ser till att vi har boll så mycket som möjligt, låter dem försvara på egen planhalva och se till att vi återerövrar väldigt aggressivt och aldrig ger dem tid att etablera något anfallsspel. Då blir nyckeln givetvis att hantera deras kontringar, för de har några av världens snabbaste spelare och en av de bästa forwardsna i turneringen också i Midima. Så våran anfallsplan är ju direkt kopplad till vår försvarsplan, det vill säga hur vi vill återerövra boll. Så om vi tittar lite grann på nyckeln för oss för att komma åt de här ytorna bredvid deras defensiva mittfältare, att flytta henne till en kant för att komma in diagonalt. För deras mittbackar är inte de snabbaste, men de är väldigt starka. Och när hon lyckas skydda mittbackarna, då är de bra. När ytterbackar ligger nära mittbackar, då är de också bra. Så det viktigaste oss var att öppna den vägen och trycka ner den vägen. Och då ser ni direkt att det blir större ytor för våra rättvända offensiva fältare. Så vi var tvungna att ha en plan att öppna ytorna för Sam Mewis och Rose Lavelle. Ett sätt att göra det är att börja här. Hur kan vi locka upp den här linjen högre upp i banan i våran speluppbyggnad? Samtidigt som våra 3 forwards trycker ner backlinjen och breddar backlinjen. Så att helt plötsligt så får deras defensiva mittfältare större ytor att ansvara för. Så det var en viktig del i matchplanen. Den andra delen i matchplanen var givetvis positionsspelet på Sam Mewis och Rose Lavelle. Att ha tålamod och ligga kvar diagonalt. Så om vi har ett anfallsspel på vår högersida, att inte Sam Mewis blir sugen och får touch på bollen och komma över och vilja vara med i det spelet och ha tålamod och ligga kvar i diagonalen. Omvänt, om vi hade spel på våran vänstersida och de flyttar över, så var de väldigt noga med att flytta över hårt mot bollsida, men inte alltid så lojala att komma ner och täcka ytan bakom. Då är det viktigt att Rose Lavelle ligger kvar i den ytan för att bli rättvänd. Och det är den situationen jag tänkte skulle fokusera lite grann på nu. Den situationen som leder till våra 2-0 mål i VM-finalen. Rose Lavelle, en av världens bästa spelare, rättvänd spelyta 2, alltså ytan mellan backlinje och mittfält. Fanns några väldigt, väldigt bra klipp i matchen mot Spanien tidigare i turneringen där Rose Lavelle kom rättvänd, men sen var timingen mellan henne och forwardslöpningarna inte perfekta, så vi lyckas inte bryta in bakom mot Spanien. Men vi använde de klippen i genomgången inför den här matchen och sa att vi vill skapa så många situationer som möjligt med Rose Lavelle rättvänd mot motståndarnas backlinje. Någon minut innan 2-0 målet så kommer precis en sån situation. Holland anfaller, vi vinner bollen, hittar en tidig diagonal till Rose Lavelle som bara ska ta en touch in i spelet av 2.
Touchen är för dålig, deras defensiva mittfältare hinner ikapp, vi tappar boll och det leder inte till någonting farligt. Men taktiskt sett var det precis den metodiken vi ville använda oss av. 1 minut senare så blir det identiskt lika situation. Vi vinner återigen bollen på vänsterkanten, spelar oss ur första pressen, hittar en diagonal. Sam Ewers lockar över defensiva mittfältaren, hittar en diagonal till Rose Lavelle. Hon blir rättvänd. Det finns bra med löpningar mot backlinjen. Backlinjen blir skraj för de löpningarna. Man blir skraj för Rose Lavelles teknik att hon kan sätta in bollen bakom. Så de väljer att droppa av mot Rose Lavelle. Till slut är Rose Lavelle längst in i goalzone och bara stänker dit en lågt bort. Men den fantastiska vänsterfoten som hon har. Så den taktiska detaljen var en av de framgångsfaktorerna i vårt anfallsspel. Det vill säga att lockar över den defensiva fältan, hittar den diagonala fickan, har spelare i fronttrion som var lojala att trycka ner motståndarnas backlinje, utmana deras mittbackar med större yta efter marken där de var lite passiva, lite långsamma och vi fick bra betalt för det. Sen är det lite extra kul att det var just Rose Lavelle som fick göra det målet, för hon var fantastisk under hela VM.